Ja, nu ska vi samtala kring ESG som en naturlig del av företagets affärsstrategiska agenda. Och med mig i studion så har jag Marcus Hammarstrand, Sofie Nachemsson Ekvall och Sofia Leffler Moberg. Välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Jag tänkte vi måste börja med vilka ni är lite mer ingående. Sofia, vill du börja? Ja, jag heter Sofia Leffler Moberg och jag arbetar som rådgivare inom ESG på PwC. Och jag har en bakgrund som hållbarhetschef på ett gäng stora bolag och sen har jag arbetat med rådgivning också i många år. Så jätteroligt att vara här. Super. Marcus? Ja, Marcus tror jag. Jag arbetar som skattepartner på verksamheten här. Jag är också ansvarig för vår ESG-verksamhet inom skatt. Jag håller på med internationella skattefrågor i 20 år ungefär. Och där är ju governance eller intern kontroll ganska viktigt, så därför är det ganska naturligt för mig att komma in på det här området. Just det. Och Sofie? Och jag är Sofie Nachemsson Ekvall och jag började på PwC i maj och har framförallt riktat in mig på att lyfta den sociala hållbarhetsdimensionen. Jag har en bakgrund som forskare på Handelshögskolan, där håller jag på med bolagsstyrning och långsiktighet och dessförinnan var jag ekonomijournalist. Just det. Ja, ni är hjärtligt välkomna hit. Tack. Och ni, det som förenar er är ju att ni är här allihop för att ni anser att ESG är en nödvändig del av företagens affärsstrategiska agenda. Jag tänkte innan vi går in på det så sitter det säkert några lyssnare som tänker nu, ESG, vad står det för egentligen? Ska vi börja där, Sofia? Ja, jag kan börja där. Ja. Jag börjar där. Ja. Om man tänker så här väldigt liksom, så här vad ESG står för, ja, så är det ju E som i environmental och S som i social och G som i governance. Mm. Så det är liksom det första, det är det det står för. Sen tror jag att det finns lite olika tolkningar där ute vad det faktiskt är. Men om man tänker vad drivkraften är, så är det ju så här, kapital- och finansmarknadens behov av att få bra och tillförlitlig information om företagens hållbarhetsarbete på ett sätt som är jämförbart och strukturerat på ett sätt som man, liksom är, som man förstår vad det är man läser eller ser för någonting när man tittar på bolag. Så brukar jag tänka på det. Ja, men det var en jättebra typ sammanfattning. Ja. Ja. Och en del slänger sig med uttrycket hållbarhet bara. Jag skulle säga att det är det som ligger liksom i grunden för allt det här och så här, hur vi driver mot en mer hållbar framtid där företagen ju har en extremt viktig roll, såklart. Mm. Jag tycker det är jättebra. Jag själv när jag kollar på ESG så tänker jag så här att det är ett mätsystem. Mm. ESG metrics. Mm. Men att det i huvudsak handlar om hållbarhet i alla dess dimensioner. Mm. Men vad menar vi med då att det är nödvändigt att tänka på det här rent strategiskt? Säger du, Sofie? Nej, men det är ju helt klart att ska vi ha en hållbar värld som kan utvecklas så att säga, ett antal hundra år till, då måste vi helt enkelt knyta an till när vi började på 70-talet och prata om att vi måste kunna lämna över vår jord på ett sätt som inkluderar både grön omställning och även att vi har med oss människorna. Så att vi kan ha liksom, man brukar prata om den här munken där vi inte ska, där som har ett hål i mitten, där å ena sidan så ska vi inte trilla över gränsen och använda oss av alla våra resurser, och å andra sidan ska också alla komma med i munken, så här, i den här cirkeln. Så att människorna ska vara med och vi ska inte använda våra jord för mycket. Och det är ett ganska bra sätt att se det hela på. Och jag vill också knyta an till att det här G, att det här governance som är i styrning och även kallas ekonomisk styrning, att om man pillar på det lite och lite mer öppen så handlar det ju inte bara om näringslivet. Nej. Utan du kan också, när vi pratar styrning, då pratar vi ju global styrning med de multinationella organisationerna. Vi talar också kommuner och regioner. Så att de har ju också en styrning. Så att vi måste, i ett svenskt sammanhang så måste vi ju titta lite bredare också. Och där handlar det ju mycket om att man ska hushålla med våra ekonomiska resurser. Just det. Så det som är vinst i näringslivet är kostnader i offentlig sektor. Mm. Sofia? Ja, nej, men jag sitter och liksom reflekterar över det här med att det är som att vi har jag ska inte säga att det är begränsningen, men det är en avgränsning i alla fall med ESG och näringsliv. För vi har ju, precis som Sofie säger, vi har ju gemensamma samhällsutmaningar. De är gemensamma oavsett var vi kommer ifrån. Vi kan komma från näringslivet, från offentlig sektor, från den ideella eller idéburna verksamheten.
Och vi har liksom gemensamma resurser. Mm. Och det är de här resurserna vi måste lära oss att samarbeta och förvalta på bästa sätt och också följa upp att vi får faktiskt rent krasst här så mycket värde som möjligt för de pengar vi stoppar in på olika ställen. Jag tänker där är ju också skatt liksom ett extremt viktigt smörjmedel för den välfärd vi vill se till exempel. Så superviktigt. Jag skulle kommentera, du nämnde Sofie 30 år. Jag menar, man kan ju gå ännu längre tillbaka. Jag menar, vi har ju en klimatkris som vi måste lösa. Det är en överlevnadsfråga. Mm. Och då kan man liksom få ett perspektiv. För ungefär 2,5-3 miljoner år sedan så kom apan Lucy. Det här är inte mina egna ord ska jag säga, utan det är något som jag har hört från andra. Jag hade en diskussion om det innan. Känner ja, jag känner till henne. Hon är verifierad Lucy. I alla fall. Ja. Ja. Och då gick vi runt på den tiden och gjorde ingen skada alls till miljön. Sen någon gång sent 1700-tal tror jag så kom Spinning Jenny, den här spinnmaskinen. Och det var starten på övergången från jordbrukssamhället till industrisamhället. Så på 230 år styvt så har vi satt oss i, ursäkta franskan, den här skiten. Och nu har vi inte så där jättelång tid på oss att faktiskt komma till rätta med det här. Vi kan väl säga efter vår diskussion, ja, vi har mellan 7 och 30 år. Det beror på vilket perspektiv man tar. Ja. Och då kan man ändå säga så här, varför då är det strategiskt viktigt? Ja, det är en överlevnadsfråga. Men också om du ska göra den här omställningen på 7 till 30 år, explosiv tillväxt. Vi måste ju göra någonting. Så för företagen så är det för dem också så är det en överlevnadsfråga. Men det kommer ju också bli en drivkraft bakom tillväxt. Och jag tänker det finns ju tack och lov, tänker jag, så här en förväntansbild på bolag att man ska bidra till den här samhällsomställningen. Kanske lite beroende på vilken bransch man är i, vilken marknad geografiskt eller vilken liksom fas man är i som bolag. Och det här behöver man ju förhålla sig till och på något sätt faktiskt hitta sin så här, position i den här väven. Så här, vem, vilka är vi som bolag? Hur gör vi världen bättre? Eller gör vi kanske inte ens världen bättre? Vill vi göra världen bättre? På vilket sätt ska vi göra den bättre? Hur snabbt ska det gå? Vad får det kosta? Och det här kan ju vara jättestora summor pengar om man behöver liksom ställa om på riktigt. Det här är inte någonting som man gör vid sidan om längre. Mm. Utan det här, man liksom har pratat så länge om att hållbarhet är en strategiskt viktig fråga för företagen. Det börjar handla om så mycket pengar så att det måste bli en strategisk fråga. Det kan liksom inte skötas vid sidan om, för det påverkar affärsmodellerna alldeles för mycket om man på riktigt bestämmer sig för att ställa om, vilket vi ser massor med exempel, tack och lov, på bolag som verkligen vill vara en del av den här omställningen. Så superstrategiskt och jätteroligt och spännande. Vad ser ni för trender på marknaden då när det kommer till hållbarhet? Ja, jag tittar ju gärna då på den sociala dimensionen. Och vad som är väldigt roligt här, det är ju då att tar vi då den gröna miljöomställningen, så alla de regelverk som nu kommer, de vilar ju på mänskliga rättigheter. Så att du kan vara hur grön som helst, men om du fallerar på arbetsrätt, mänskliga rättigheter, barnarbete, det finns ingen möjlighet för anställda i leverantörskedjan att framföra klagomål, då åker du ut alla finansindex. Och det är ju en ganska tydlig signal. Och det finns ju en del företag som till och med redan råkat ut, inklusive Tesla-bilarna, för att de inte hade någon möjlighet för de anställda i någon amerikansk fabrik. Men det här betyder också en stor omställning för offentlig sektor, som ju är väldigt stor upphandlare med lagen offentlig upphandling. Och även där måste man ju följa upp på mänskliga rättigheter i leverantörskedjan. Så det är en jättestor pjäs som kommer in på den gröna omställningen. Men sen har man också vidgas också nytt perspektivet när vi menar social hållbarhet. Och då tänker vi ju längre än bara anställda. I alla de nya regelverk som kommer nu så inkluderas anställda i leverantörskedjan. Vi inkluderar även slutkunder och slutkonsumenter. Och då kan vi tänka de som äter vårt läkemedel, som ska ha tillgång till läkemedel. Kan tänka oss en hyresgäst som bor i en fastighet. Och sen den sista dimensionen, samhällsengagemanget. Och då pratar vi mycket om det här samarbetet över sektorsgränserna. Där civilsamhället, företaget och offentlig sektor jobbar gemensamt mot gemensamma mål. Så att vi ställer
helt andra krav på näringslivet när det gäller omställningen. Att du ska ha med, så att säga, inte bara miljön utan också hela dimensionen med social hållbarhet. Och vi är ju vana vid att våra svenska företag att vi är bra, så att säga, för att vi lever i en välfärdsstat. Och det gör vi fortfarande. Men vi kommer växla upp detta mer och det kommer behöva komma in i företagets strategiska arbete på ett helt annat sätt än tidigare. För jag gör ett tillägg till det där med partnerskapen, för det här av erfarenhet, jag har liksom sett det här på nära håll, hur ett aktivt hållbarhetsarbete eller arbete med ESG eller vad det kan vara, med väldigt höga ambitioner och en vilja kanske att transformera en bransch eller ett bolag, hur det skapar liksom en ny dynamik på den marknaden man befinner sig. Och man har pratat om oheliga partnerskap och sådär liksom i en värdekedja. Jag vet att vi satt och pratade innan ett tag sedan, så, men gud, radikala partnerskap. Det här när man partner up med någon som är så här helt oväntat för att man ska lösa ett väldigt, väldigt svårt problem tillsammans. Mm. Och det här tycker jag är fantastiska exempel man ser i näringslivet, att oanade parter liksom går ihop och finansierar nya lösningar som de aldrig hade klarat av att göra på egen hand. Ja. Och att det inte nödvändigtvis är så att en leverantör, den här kund- och leverantörsdynamiken har lite liksom förskjutits. Mm. Och det är snarare så att en del leverantörer vill inte vara leverantörer till någon som inte har väldigt höga ambitioner. Just det. Så det ändrar väldigt mycket i hur företagandet sker. Mm. Superspännande. Mm. Måste inventera det nytta av den där styrkan, ja, och samverkan. Ja, så använda resurserna på bästa sätt. Ja. Hela tiden. Sofie? Och det roliga här, det intressanta här, det är ju att nu är vi tre i panelen. Vi har tre olika perspektiv. Men ingen av oss har tagit fram biologisk mångfald och cirkularitet. För det här, och det är ju två jätteviktiga frågor som... Nu har vi på vägen på det sociala och ta med det, men framförallt biologisk mångfald som du med allt mer och mer företag som börjar inse att det där är viktigt även för oss. Och vatten har vi haft länge på agendan, men också det här att du ska ha cirkulära affärsmodeller och inte bara nöja dig med att allting går, att du kan ägna dig åt återvinning, utan att ditt företag dessutom ska ha en regenerativ affärsmodell, vilket innebär att man faktiskt återskapar, kanske ska tillföra resurser till jorden när man är klar med sin verksamhet. Och då har vi ju som ändrat hela förhållningssättet även när det gäller begreppet företag och företagens vinst och sånt där. Just det. Så vi är nästan, trots att vi tror att det är i resan, så är vi bara i början på det, tror jag. Mm. Marcus, du jobbar ju med skattefrågor. Mm. Ser du någon motsvarande trender på skatteområdet för företagen inom hållbarhet? Inte lika tydligt som mina kollegor, men definitivt så finns det trender. Tittar man då, en sån, Sofie nämnde Tesla. Mm. Vikten av att se till hela ESG. Mm. Att inte bara snöa in på E eller bara på S, utan alltihopa. Mm. Sen så också det faktum att skatt har egentligen två sidor. Det är dels för att skapa intäkter för att finansiera allt det här som måste ske från statens håll. Men sen är det också ett medel för att förändra ett beteende. Vi har punktskatter som liksom reglerar att du ska inte lägga till exempel din produktion i ett land som inte har samma miljölagstiftning som vi har eller liknande. Så det är väl rent generellt. Sen så kan jag tycka att när det gäller då med de kunder som jag arbetar med, som ofta är de lite större kunderna, så har de ju fått en aha-upplevelse nästan kring att just det, vi har ju nya intressentgrupperingar. Det är liksom inte bara kund som är viktigt längre. Det är en hel flora av intressenter. Och att de då i dialog sitter och försöker fundera ut, okej, men vilka är de? Vilka behov har de? Eller vad är deras förväntningar på mig? Och hur kan jag då säkra upp att jag möter upp mot de här förväntningarna? Mm. Så det är den andra delen. Den sista delen är ju att tittar man på lagstiftning inom skatteområdet och även andra områden såklart, så är genomsyras det av transparens. Du ska ju vara så genomskinlig med allt vad du gör. Det finns inga hemligheter längre. Och det gör ju att du också då i din kallade informationsoutput, om det då är årsredovisning eller om du gör en total tax contribution-rapport eller om du gör en publik, ja, olika typer av skatterapporteringar, det blir för mycket förkortningar annars. Den information som du lämnar ut tar ju intressentgrupperingarna in och tolkar lite det som du var inne på innan, tolkar ditt företag. Så att
Det finns ett nyvaknat intresse. Jag nämnde inledningsvis, jag har hållit på med intern kontroll och governance. Det finns ett nyvaknat intresse för att jag måste landa i vårt approach to tax. Jag måste få en skattestrategi. Jag måste få ner det här i en policy och framförallt få ut den i organisationen så att vi vet hur vi ska jobba med detta. Det är en trend. Mm. Det här är ju så spännande. Jag tänker på det här med liksom att berätta en story, hur man nu gör den i de kanaler som de intressentgrupper man har använder sig av. Det är ju så otroligt viktigt, för annars berättar ju någon annan den berättelse de tycker ska vara din berättelse, och den kan gå vilken väg som helst. Och det här gäller ju för alla sakfrågor i ett bolag, och det gäller ju inte bara hållbarhetsområdet, utan den här transparensrevolutionen vi ser, den driver ju att vi behöver kunna vara transparenta kring alla frågor. Och då blir liksom hållbarhetsfrågorna, om man får så, lite svårare ibland. För de förknippas alltid med målkonflikter. Det blir alltid så här, antingen eller. Vi gör det här, men då kommer det få en påverkan där. För hade det inte varit målkonflikter, då hade vi löst de här frågorna för länge sedan. För alla vill lösa dem. Och det är därför kommunikationen och rapporteringen är så himla viktig, för att äga historien liksom kring målkonflikterna, brukar jag tänka. Att det är det där man behöver servera sina intressenter. Sofie? Om jag får backa tillbaka till skatteområdet så tycker jag att vi återigen ska lyfta fram liksom hur glada vi ska vara över de här nya regleringarna som kommer. Faktum är att där kan faktiskt finansmarknaden vara med och spela en roll. För i den här gröna rapporteringen som blir krav på där finansmarknaden de institutionella investerarna i sin rapportering till sina kunder, och vi är ju alla pensionssparare bland annat, och har bara livförsäkringar och sånt där, vårt livsparande. Där ska du alltså återrapportera hur stor andel då som är grönt och hur koldioxidutsläppen är. Och i den rapporteringen så ska du ha med det här minimum safeguards eller minimala skyddsåtgärder, och det är ju de här mänskliga rättigheterna. Men då har man pillat in skattepolicy. Vad skönt. Och man har också pillat in konkurrens, hur du agerar på konkurrensfrämjande eller konkurrenssätt. Så då kommer det ju in där väldigt tydligt. Och det är ju egentligen ingen som är förberedd för det än. Nej. Men det är väldigt bra i alla fall. Mm. Men där har vi just det. Jag tänker, det finns ju såna här tydliga målkonflikter. Om vi tar den gröna omställningen. Vi pratade om elektrifieringen här innan det här samtalet. Och det är klart att elektrifiering, alla vet, så här, batterier. Och så finns det liksom en sjuk målkonflikt med liksom situationen för människor som lever i de regioner där råvarorna från de här batterierna tas. Det är klart att det är en enorm målkonflikt. De måste adresseras och hanteras hela tiden. Mm. Och som en kommentar på den konflikten. Jag sa att det fanns två sidor på skatt. Det här med att det styr beteendet och det skapar intäkter. Det finns en tredje sida också. Som är där det finns en inbyggd konflikt. Det kommer nya regler nu som pratar om att om du betalar för lite skatt ute i världen så ska du betala en extra skatt här hemma. Men de här länderna som du betalar för lite skatt i, det är ju utvecklingsländer som behöver attrahera företag, och därför sätter du upp skatteregimer då som egentligen gör det attraktivt att investera. Mm. Vilket syfte är viktigast? Ja. Att du betalar rätt skatt, att inte ägna dig åt aggressiv skatteplanering, eller att du är en del av det sociala skyddsnätet i det landet där framme. Där har du ju en konflikt också. Verkligen. Det blir ju otroligt uppenbart när man lyssnar på er att det är en fråga. Hållbarhet är en fråga som företagen måste ta på allra största allvar. Men vad ska man göra då? Hur ska de göra? Jag menar, ska jag börja? Eller? Ja, vill du börja, Sofia? Ja. Jag tänker, gör något. Så här, ta reda på så här, vem är vi? Vilka är vi? Vad vill vi vara? Hur ser det ut idag? Vi har pratat om mod liksom i tidigare sammanhang. Om man vet var man står och vet vad man ska och vet ungefär hur man ska ta sig dit, då är det lite lättare att stå pall när saker händer. Och det tycker jag är mod. Så bara sätt igång, skulle vara mitt medskick. Och jag skulle faktiskt ta upp det här att titta
titta på de nya regleringarna som kommer från EU. För det är ett ganska stort ramverk och det är inte lätt att ta sig igenom. Och det är bra att de stora företagen, de måste följa den här nya hållbarhetsrapporteringen från och med 2024 för rapporteringen 2025. Och många av dem, de är redan på väg åt det hållet. Andra bolag, de bolag som är hittills, de stora som inte har omfattat hittills, de kommer behöva börja rapportera 2026. Och sen kommer de små och medelstora företagen behöva rapportera 2027 för bokslutsår 2026. Men börjar ni titta på det här så ställs det krav på strategi, på mål, hur ni ska förflytta, på kommunikation. Och ni kommer behöva de här tre åren på sig för att anpassa er. Men då får ni också hjälp med att till slut också sätta er egna mål ordentligt. Och då har ni något gemensamt språk att samtala kring. Och det kommer bli väldigt viktigt just för att kunna få ihop de alla olika delarna. Ja, vad ska jag dela till det här? Nej, men det finns ju ett ganska brett spann på vad företagen behöver göra om man nu tittar på det hela ur ett skatteperspektiv. Men om man då ska försöka konkretisera ner det på något sätt så är det väl behovsanalysen som vi pratade om innan. Titta på dina intressenter. Alltså, vad är behovet? Och titta också då på egentligen ditt företag, den verksamhet. När du har hittat de här behoven så får du utvärdera dem då. Hur väl alignar jag med de här behoven? Finns det några risker som jag måste hantera? Och när jag kommer fram till då hur de ser ut, ja, men då kan jag ta fram en åtgärdsplan till exempel. Och den sen ska ju då exekveras på. För att då landa i så att du är redo för den förändring som kommer. Man kan enkelt praktiskt sett uttrycka det som att du ska ha en strategi. Den ska vara förankrad inom organisationen. Och den ska såklart nedtecknas i någon form av policystyrdokument. Nu pratar jag rent skatt här nu. Och sen också kommunicera kring. Du måste ha ditt narrativ. Så det är väl det som jag tycker företagen måste göra. Och så bara en sista kommentar på Tesla igen. Jag är så imponerad. Jag tycker det är så intressant. För många kanske, nu kanske någon sitter och tänker så här. Men ja, det är jätteintressant. Men betyder det någonting på riktigt då? När det släpptes att Tesla inte kom med på den här indexlistan. Och jag vet ratingbolag, uppsjö av dem, man ratar på olika sätt. Men de kom inte med på den här ratinglistan. Samma dag sjönk deras aktiekurs med 7%. Så det här är inte på låtsas, det här är på riktigt. Ja, det blir uppenbart att det finns otroligt många aspekter att förhålla sig till. Och målkonflikten som ni själva är inne på. Och att det finns mycket som företagen behöver göra. Men har ni något medskick vad som ska ligga överst på den to-do-listen för dem då? Eller är det allt det här? Jag tror jag har kört mitt redan. Ja. Det är igång. Vill du börja? Nej, men jag vill ju gärna slå ett slag för att ta in den sociala dimensionen. Och som då som vi märker kommer in i alla delarna. Och jag vill ändå och de målkonflikterna som finns, och då gäller det för företagen att förstå att även om man kanske då ska sluta importera någon metall från ett ställe, att man faktiskt har en strategi för att stödja de som bor på platsen. Så att du måste se helheten i din egen förflyttning. Du kan, och då, om det kan vara att man hjälper till och bygger skolor och liknande samtidigt som man avvecklar sin verksamhet. Men man måste ha en helhet och att kommunicera ordentligt. Men alltså, ja, du ska äga ditt narrativ, det låter väldigt flott. Men framförallt, du ska äga ditt svar på den frågan du får. Så att du ska kunna snabbt säga nej, vi har inte gjort något bra där i något annat i det här främmande landet. Men vi har en strategi för hur vi ska vända utvecklingen. Den kommunikationen måste företaget äga framöver. Ärlighet och mod. Ja. Ärlighet och mål. Transparens och mod. Mål och bra. Och det betyder också att du måste ha bra kommunikation internt. Ja, för alla måste ju vara med. Ja. För andra floskel. Alla ska vara med. Nej, men det är ju faktiskt så att alla måste ju hjälpas åt tillsammans. Jag menar, jag har samhället stort, men också inom en aktör, ett företag. Det kan inte vara. Det finns inget värde, tycker jag, då, att man har det här är våra core values. Och så är det ingen som lever efter dem. För det pratar vi också ganska mycket med greenwashing, window dressing och allt det här. För du säger det här, du ska ha svaren. Jag håller helt med dig. Att säga någonting, att du gör det som en statement och säga att ja, men det här är jag. Och sen lyfter någon på en sten och säger, det är inte alls du. Nej, det är så många gånger värre än att inte göra som du sa. Det var ju så vi gjorde fram tills nu. För nu måste du alltså, förutom att du ska skriva på de internationella konventionerna om mänskliga rättigheter, ska du också ha en plan för exekvering. Som du kan
ta in, ha din strategi och som du kan kommunicera. Och du måste ha liksom hela det här förflyttningspaketet. Och det är inte bara på koldioxid där du ska mäta hur dina utsläpp sjunker. Du ska också mäta hur din relation med lokalsamhället, din relation med utsatta målgrupper. Så du måste, och det är det som är så spännande, att fokuset flyttar från att skriva på konventioner och policies till att exekvera på dem. Jag tycker också att det är det här som bygger ett bolags liksom förmåga att så här, bounce back, som de här VIP-dockorna ni vet som finns. Bara, bung. Det är klart att vi är en extremt liksom föränderlig värld och företag får sina smockor. Man får liksom en smocka då och då. Och när de här processerna, när riktningen finns på plats, uppföljningen finns på plats, alla vet vad som gäller, så har man ju en mycket bättre förmåga liksom. Och så reser man sig från de här händelserna som kommer drabba oss alla framåt. Och det tycker jag är liksom ett stort värde av att ha ett väldigt liksom bra hållbarhetsarbete som omvärlden förstår. För då har man också, då tar man sig snabbare tillbaka. Vi har inte tid att bli liggande. Liksom, vi måste upp så och köra på framåt, tänker jag. Du sa medskicket, för det var så brett och allting. Nu kom det fortfarande lika brett. Men om jag då vänder mig till lyssnarna eller tittarna, så skulle jag nog vilja säga att just den här behovsanalysen, titta på intressenterna, för intressenterna inbegriper även er, företaget, anställda, ledning, ägare, men också omvärlden. Börja där, titta på vad finns det för vår förändringsresa att exekvera på den, vad är det för behov jag måste gå och se? Börja där. Jag har vänt mig dit en gång redan. Jag känner mig jättefärdig. Och jag sammanfattar med att jag tycker ju att hela den här panelen var väldigt positiv riggad. Men vi har ju en omvärld som med krig, med störningar i våra leverantörskedjor. Vi har en klimatkris. Vi har ett växande gap, ett fattigdomsgap. Gap, så att vi har ganska mycket hot där ute. Och då blir det ännu viktigare att företagen faktiskt är med och kan liksom driva världen framåt. Mm. Så det är en helt annan möjlighet än vi haft tidigare. Mm. Jag tänker att vi har fått många smockor på kort tid. Mycket smockor. Men förmågan att bounce back där kan ju eller hjälpa oss vidare. Under den här perioden, tänker jag. Att man liksom ser till att man bygger upp den här förmågan för nästa, vad som nu kommer där framme. Who knows? Men det som nu då måste komma. Det som du pratat om, det som måste komma. Vad tror vi om lågkonjunkturen? Blir den lång? Finns den? Jo, men då måste vi ju se till så att hela samhället... Alltså det kommer skapa, om vi tänker ett hållbarhetsperspektiv och det kommer en lågkonjunktur, då kommer vi ju att ha ett samarbete mellan näringslivet, mellan offentlig sektor och mellan civilsamhället, som inte bara handlar om att nu är arbetslösa, det där får offentlig sektor ta hand om. Nu kommer vi bygga upp något gemensamt. Kan vi alltid hoppas på i alla fall. Ja, jag instämmer med Sofie till fullo. Det är nu är bästa tiden att gå samman och göra bra saker. Verkligen. Here, here. Det var väl fina slutord, Sofia. Nu är bästa tiden att gå samman och göra bra saker. Ska vi enas om det? Ja, det tycker jag. Det är spot on. Ja, verkligen. Tack snälla för att ni kom hit. Tack för att ni har lyssnat.